Jag säg fem man. Jag säg fem man. Jag säg fem man. Det kan omöjligt fungera. Det kan omöjligt fungera. Det kan omöjligt fungera. Det var ingen olycka. Det var ingen olycka. Det var ingen olycka. Tom gjorde det bra. Tom gjorde det bra. Tom gjorde det bra. Det är ingen hemlighet. Det är ingen hemlighet. Det är ingen hemlighet. Ingen uppskattar mig. Ingen uppskattar mig. Ingen uppskattar mig. Det borde fungera. Det borde fungera. Det borde fungera. Avsluta ditt arbete snabbt. Avsluta ditt arbete snabbt. Avsluta ditt arbete snabbt. Vad är dessa till för? Vad är dessa till för? Vad är dessa till för? Vi lagar mat nu. Vi lagar mat nu. Vi lagar mat nu. Snälla, gå vidare. Snälla, gå vidare. Snälla, gå vidare. Tom är inte särskilt romantisk. Tom är inte särskilt romantisk. Tom är inte särskilt romantisk.
Tom gjorde sitt jobb. Tom gjorde sitt jobb. Tom gjorde sitt jobb. Vilken är din väska? Vilken är din väska? Vilken är din väska? Det är klart för alla. Det är klart för alla. Det är klart för alla. Det finns insekter överallt. Det finns insekter överallt. Det finns insekter överallt. De hatar varandra. De hatar varandra. De hatar varandra. Alla tjejerna skrattade. Alla tjejerna skrattade. Alla tjejerna skrattade. De gillar inte mig. De gillar inte mig. De gillar inte mig. Jag har en försäkring. Jag har en försäkring. Jag har en försäkring. De behövde varandra. De behövde varandra. De behövde varandra. Vem dödade Tom? Vem dödade Tom? Vem dödade Tom? Tom kunde inte hitta arbete. Tom kunde inte hitta arbete. Tom kunde inte hitta arbete. Jag är Toms vårdnadshavare. Jag är Toms vårdnadshavare. Jag är Toms vårdnadshavare.
Varför attackerar vi inte? Varför attackerar vi inte? Varför attackerar vi inte? Tom kan inte sluta. Tom kan inte sluta. Tom kan inte sluta. Han är en komiker. Han är en komiker. Han är en komiker. Du behöver pengar. Du behöver pengar. Du behöver pengar. Nu. Var. Var. Ja. Nu. Var. Var. Ja. Nu. Var, var, ja. Tillåt mig att förklara. Tillåt mig att förklara. Tillåt mig att förklara. Tom är övervakad. Tom är övervakad. Tom är övervakad. Tom gillar inte fisk. Tom gillar inte fisk. Tom gillar inte fisk. Hon är en dålig lögnare. Hon är en dålig lögnare. Hon är en dålig lögnare. Jag vilar nu. Jag vilar nu. Jag vilar nu. Vi försökte verkligen. Vi försökte verkligen. Vi försökte verkligen. De har varit upp. Tagna. De har varit upptagna. De har varit upptagna. Hjälp
mig att första hjälp mig att första hjälp mig att första är du fördomsfull? Är du fördomsfull? Är du fördomsfull? Jag behöver stämplar. Jag behöver stämplar. Jag behöver stämplar. Jag älskar den boken. Jag älskar den boken. Jag älskar den boken. Är detta vårt hotell? Är detta vårt hotell? Är detta vårt hotell? Den var där igår. Den var där igår. Den var där igår. Jag älskar bröllop. Jag älskar bröllop. Jag älskar bröllop. Målaren dog ung. Målaren dog ung. Målaren dog ung. Ingen känner sig optimistisk idag. Ingen känner sig optimistisk idag. Ingen känner sig optimistisk idag. Hur vågar du? Hur vågar du? Hur vågar du? Din var bättre. Din var bättre. Din var bättre. Vad gick fel? Vad gick fel? Vad gick fel? Är min förklaring tydlig? Är min förklaring tydlig?
Är min förklaring tydlig? Ja, var skyldig. Ja, var skyldig. Ja, var skyldig. Vi börjar om från början. Vi börjar om från början. Vi börjar om från början. Toms mamma är död. Toms mamma är död. Toms mamma är död. Tom var frispråkig. Tom var frispråkig. Tom var frispråkig. Du var väldigt hjälpsam. Du var väldigt hjälpsam. Du var väldigt hjälpsam. Hon höll med honom. Hon höll med honom. Hon höll med honom. De sov. De sov. De sov. Du skrämmer mig inte. Du skrämmer mig inte. Du skrämmer mig inte. Tom blev chef. Tom blev chef. Tom blev chef. Tom är ganska kräsen. Tom är ganska kräsen. Tom är ganska kräsen. Du är störst. Du är störst. Du är störst.